Hej, det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Det här är en genomgång av uppgift 5 på kursen. Och nu ska vi göra ett material som ska likna trä. Det här kommer att bli ett ganska omfattande nodnätverk och för att kunna återanvända och styra med det här materialet smidigare så kommer vi att lägga ihop delar av materialet i en nodgrupp. Men innan vi gör det så ska jag städa i den här filen. I förra videoavsnittet så bytte jag ju namn på ett par tidigare material men jag glömde tydligen att ge namn till det material jag skapade i det avsnittet. Så det gör jag nu. Så nu så kör vi vidare. Markera den femtonde sfären. Lägg på ett nytt material och kalla det här materialet för ”Wood”. Sådär. Skapa en wave-textur. Shift-A. Texture och Wave Texture. Och låt dess faktorvärde... Nej, låt dess colorvärde styra base color. Sen kan du lägga till en texturkoordinatsnod och en mappingnod. Och så låter du Generated gå till vektor och vektor får gå till vektor. Och så ställer vi om till texture här och så ändrar vi skalan i X till 0,5 och skalan i Z till 4. Sen kan vi ändra från bands till rings. Och om vi zoomar ut och rör oss lite grann runt och tittar på den här texturen så ser vi att det uppstår ett vågmönster. Och det här är ett fenomen som kallas för moiré. Det är en vanlig bildartefakt som uppstår vid finmönstrade ytor med skarpa kontraster. Går man tillräckligt nära så då försvinner den här vågigheten men just när det är väldigt, väldigt små detaljer i en textur så här då kan detta uppstå. Vi ska ändra färgerna i det här materialet och då behöver vi ha en MixRGB-nod. Jag lägger till en sån. Color och MixRGB. Och här ställer jag in någon sorts brun färg. Och en till brun färg. Vad gjorde jag här? Jo! Jag höll musen över, jag höll musen över den, det ena bruna fältet och utan att klicka eller någonting så tryckte jag Ctrl-C och sen åkte jag bara med musen över det grå fältet och tryckte Ctrl-V för att få samma färg på båda ställena. Och sen så går jag ner och gör det här lite mörkare. Då. Ett smidigt sätt att kopiera och klistra in färger. så här. Du behöver inte ens klicka in dig i fältet, du kan bara hålla musen över. Ja... Nu låter vi faktorvärdet på wavetexturen gå till faktorvärdet på color mixen och sen color outputen får gå till base color. Då får vi ett randigt, brunrandigt material så här. Det börjar likna trä, det kommer att likna trä ännu mer om en liten stund. Vi ska ändra i wavetexturnoden så att skalan ska bli 4.6. Distortionen ställer vi till 150. Detaljen till 0 och detaljskalan till 0.2. Och nu ser det ännu mer ut som trä. Det främsta bidraget till den här vågigheten i, i trätexturen nu, det är det här distorsionsvärdet. Och Vi kan styra det här distorsionsvärdet med en noise-textur. Och Då får vi en varierande distorsion och det kommer att ge ett lite rörligare mönster i, i trätexturen här. Så att vi skapar en noise-textur, Shift A, Texture och Noise. Sen kopplar vi in faktorvärdet till distorsion. Och nu blev det ju mindre variation här. Det beror ju på att faktorvärdet här det, kommer, det ligger mellan 0 och 1. Och distorsionsvärdet som vi hade det låg ju på 150. Så att vi måste på något vis skala upp det här faktorvärdet och det kan vi göra med en matematiknod. Så att konverter math. Och så går vi in här och ställer om till Multiply. Så drar jag in faktorvärdet i den ena sliden här och i den andra så skriver jag 142. Och så drar jag value-pricken här upp till distortion. Då ser det ut så här. Jag ändrar i noise-texturnoden så att jag får ett scale-värde på 2.6, detail på 1 och distorsion 0.25. Ja, nu ser trämaterialet ut så här. och Innan vi går vidare nu då ska vi lägga ihop de delarna som gör att det här blir ett trämaterial i en nodgrupp. Då vill jag ha allt material, eller alla noder utom Material Output och Principled BSTF. Jag markerar de två, sen trycker jag Ctrl-I för att invertera och sen för att gruppera håller jag ner Ctrl och trycker G. Och det går att göra samma sak genom att välja Node och Make Group. När vi har skapat en grupp då ser vi den här i Shader genom att vi har en grön bakgrund. Det betyder att vi är inuti en nodgrupp. Vi kan också se längst till höger finns det en ny nod som heter Group Output. Och Längst till vänster finns det också en ny nod som heter Group Input. Och Group input är frikopplad från alla noderna här. Om vi går ut i Shader om igen eller i, ja, tittar på själva materialet då ser vi själva nodgruppen här. Och vi ser ju att det finns en output, color outputen, det finns ingen input. Och det är precis så det ser ut inne i nodgruppen också. Här skickas det ut någonting till Color men det finns ingenting som kommer in här borta. Men vi kan prova att skapa inputvärden. Ta och dra ifrån den gula pricken på Color 1 och Color 2 på Mix rgb noden Bort till den här pricken. När jag släpper den här då skapas den input här som heter Color 1. Och så skapas det en ny prick här borta. Då kan jag ta Color 2 och dra bort den. Och skapas även den. Och går jag ut och tittar på, på nodgruppen igen då ser den ut så här. Här har jag nu färginput. Då kan jag utan att gå in i materialet och oroa mig för hur materialet är implementerat så kan jag gå in här och välja att Nej, men jag vill ha material som är rött och grönt istället. Vi kan gå in och redigera den här nodgruppen lite mer. Jag går tillbaka in i Edit Mode och drar ifrån Wave-texturens Factor output Drar jag bort till Output-nodens lediga prick. Och då skapas det en ny output för den här gruppen. Trycker TAB och här finns min output. Om jag då drar den här till roughness. Då händer detta med materialet. Det blir glansigt. Men bara i en del av materialet. Nu kan jag tycka att det här känns väldigt glansigt för att vara trä. Och Det är klart att det är så eftersom faktorvärdet här går mellan 0 och 1. Alltså inte glansigt alls till... Eller från jätteglansigt till, till inte glansigt alls. Vi skulle behöva ändra de värdena lite grann. Och då går jag tillbaka in i nodgruppen och skapar en koloramp. som jag lägger på sträcket som går fram till faktoroutputen. Och Sen vill jag att det värdet som kommer in här, noll, det ska inte mata ut noll i roughness för det är helt blankt, utan det kan gott och väl få ligga här någonstans. Vi kan se 0.275 ungefär. Och samma sak med det vita värdet, det blir ju ett helt matt material och det kan vi gott och väl dra ner till kanske 0.387. Ja, sådär någonting skulle kanske kunna fungera. Skulle nog faktiskt vilja dra upp den här ytterligare lite grann. Så där nu är det en liten skillnad i glansighet mellan de två färgerna i träslaget. Då. Jag går ut i materialvyn igen och så byter jag namn på den här, Node Group, till Wood Group. Så, nodgruppen är klar och vi är också färdiga. Lägg märke till att den här nodgruppen som vi har skapat, den finns nu i bland alla noderna i menyerna så ligger våran nyskapade nodgrupp. Den ligger här. Så vill vi ha flera sådana här noder i något annat material då kan vi enkelt lägga till det. Det behöver vi inte nu, men om det behövs någon annan gång då finns den där i den här filen. Det var det! Tack för det här avsnittet, vi ses i nästa video. Tack och hej!